Vi är ganska skrämda av Ericsson-rapporterna som dyker upp. Är det 4 000 eller är det 25 000 personer som ska sparkas från Ericsson? Det har vi ingen aning om, men Jens B. Nordström har funderat på det. God morgon. God morgon. Det kommer larmrapporter stup i kvarten här. Vilken litar du på? Ja, man kan säga det här är en annan sorts berg- och dalbana. Och min känsla just nu är att jag litar faktiskt inte på någon av dem. För att ingenting av det här är klubbat i koncernledningen. Det är Svenska Dagbladet ganska tydlig med, som de som har avslöjat det här. Att ingenting av de här påstådda varslen är klubbat. Men det finns en diskussion, och sådana här diskussioner för man inte liksom bara lite grann för nöjes skull. Men det unika är att det här läcker ut, för sånt här brukar ju aldrig läcka ut förrän det är färdigt. Hur ska man tolka det då? Att det trots allt gör det? Jag tror att det har lite grann att göra med att det finns två falanger inom styrelsen. Ett gäng som vill gå snabbare fram med kniven och kapa ner antalet anställda på Ericsson. Och det är väl inte snabbare än den andra falangen. Och det är inte helt otippat att de kanske ser till att läcka lite grann här nu för att tvinga på den här utvecklingen och se till att det faktiskt händer någonting. Mm. Men Jens, hur illa ställt är det egentligen med företaget då? Ja, Ericsson har inte haft någon vidare utveckling, och det är ju inte så att det är kris och katastrof. Man jämför med telekomkrisen när liksom Ericsson blödde pengar. Ericsson gör fortfarande miljardvinster, men man är osäker på hur framtiden ska se ut för bolaget. Man har liksom inga så här fantastiska SC-rockärmen att plocka fram. Och det är det som jag tror oroar folk lite grann. Mm. Och man vet inte heller riktigt hur framtiden i Ericsson ser ut. Och då pratar jag inte bara om de här 4 000 eller 25 000. Jag pratar till exempel om vd Hans Westberg. Det tycker jag att det ryktas om att han är borta här inom kort. Han är väldigt ifrågasatt, och dels så har man ju inte haft någon vidare utveckling under Hans Westberg, men sen så har det också varit att han har tagit på sig ett uppdrag som ordförande i SOK, och då är det många som tycker att när det är kämpigt i bolaget ska han då ha ett sånt stort liksom sidouppdrag. Så att det har varit diskussion om hans roll, definitivt. Och det har ju också spilt sen på styrelsen. Hur kan de gå med på att ha en vd som har ett sånt uppdrag, sidouppdrag? Så att det är nog definitivt diskussioner om han har suttit för länge. Det tror jag nog. Men än så länge så verkar han ha ägarnas förtroende. Ja, vi har en bakelittelefon framför dig. Varför har vi det? Jag tänkte att vi ska ta och göra en liten historisk utflykt här nu i Ericsson. För att det är nu så att Ericsson är ett bolag som har funnits fruktansvärt länge. Från början så gjorde de ju telegrafer. Och sen så gav de sig in på de här gamla pjäserna. Det är ju såna här saker som Ericsson ägnar sig åt. På den tiden då var det hårt arbete att ringa. Jag tycker ni måste känna på den nummerbrädan. Så här. Oj, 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 det tar ja, verkligen emot. Det här ger biceps. Nej, jag har aldrig gjort det här. Du har väl gjort det här massa här gånger hade jag för några år sedan. Jag var liten. det är därför Steffo är så stark. Tonåring snarare. Ja. Nej, men det här var det som Ericsson höll på med en gång i tiden. Det är ju telefon som är liksom bolagets rötter. Och sen som har fortsatt att utveckla det här. Det här var liksom 60-talets iPhone. Det var det som alla skulle ha. Men Ericsson har liksom hela tiden hållit på med massa forskning och försökt utveckla det här. Och på 70-talet så fick man den här AXE-växeln som den första datoriserade växeln. Och den tjänade man fruktansvärt mycket pengar på och liksom tog bolaget ut i världen. Och där gavs en massa liksom andra intressanta sidoeffekter. Då höll man på att forska lite grann på radioteknik. Och eftersom du blev så stark av det här gymmandet med telefonen så tänkte jag, nu får du ta och lyfta lite grann ner från golvet här också. Aha. För att de här radiosignalsgrejerna, det gav lite resultat också. För då blev man nämligen snabbt duktiga på mobiltelefoner när det slog igenom på 80-talet. Mobilt är ju en definitionsfråga. Oh, väger. Kan man säga det där också i bagageluckan. Hur gammal är du, Steffo? Äldre vad du tror. Men stark. Ja, det här var fint, vet du. Ja, men det är liksom. Och det där gjorde också att Ericsson var ju liksom helt rätt ute och kunde sälja sina mobiler och sina mobilsystem över hela världen. Så att det här har liksom gjort att bolaget har kunnat tjäna bra med pengar under lång tid. Men nu är problemet, nu hackar den liksom tillväxtmaskinen lite grann. Man sitter och funderar på vad ska nästa grej vara. De här mobila nätverken som man har byggt, de tjänar man inte riktigt lika pengar på. Det är hård konkurrens. Och nu försöker man hitta liksom nya saker. Man har försökt sätta på molntjänster och liknande. Och exakt hur den här framtiden ska se ut, det är lite svajigt. Ja, tack snälla Jens. Det är inte lätt att veta. När beskedet kommer så tror jag att du kommer sitta här igen. Det finns en risk för det. Precis. Det ska